Rickard här igen och välkomna till ännu, nej inte ännu mer, jag säger alltid det. Välkommen till Andros 10 utmaningar. Med The Andro himself. Vad kul. Oh snap. Så, och vi spelar min custom app. Ja, så ifall ni inte vet det så har Andro och jag har hjälpt till en massa. Och massa andra personer. Men det är främst Andros custom app som han har jobbat på jäkligt länge. Snart, kan det vara? Snart 3 månader tror jag. Ja, typ. Och som involverar hur mycket redstone som helst. Det är läskigt. Ta en titt på det i något annat avsnitt. I slutet kanske. Ja, i slutet kommer ja. Vi och ta en titt på det. Detta är då en tidig beta-version. Beta 0.2 faktiskt. Så att vi har alla levelar utom sista leveln klar. Och den här släpptes då på betan 0.1 släpptes då på julafton. Ja, men då var det massa buggar, och det var massa fel, redstone var trasig. Ja. Jag spenderade en hel dag på att fixa allt det där. Ja. Och jag är nöjd att allt är fixat nu och nästan allt ska funka nu. Mm-hmm. Det är några spawn points som inte är helt okej än. Det ska också fixas innan beta 0.3 släpps. Så just nu så rekommenderar jag att ni kör beta 0.2. Det är den senaste. Ja, och för annars kommer det inte vara speciellt roligt. Nej, exakt. Det kommer finnas mindre spawn points eller checkpoints och sånt också. Och det kommer inte bli bra. Nej, så att i trailern så har vi uppdaterat länken. Och såklart kommer det finnas länk till både Andros kanal och nedladdningslänk till mappen i beskrivningen. So, yes, let's get going. I want the head. Vänta, Rickard, kom hit. Men okej, jag går tillbaka. Okej. Ja, just vi ska läsa här. Just det. That's right. Ja, hej och välkommen till Andros 37 custom map. I denna map kommer du uppleva en hel del äventyr och experiment. Regler finns på knappen. Kaboom. Regel 1. Förstör inga blott utan tillåtelse. 2. Lyd skyltarna. 3. Rekommenderar att spela 2 spelare men kan även spela 1-4 spelare. Ha kul. Ja, och om du spelar en spelare, då måste du hoppa över level 2. Yes. Du kan spela vilken level som, alltså du kan bara trycka på knappen och spela den, men liksom just level 2 är skapad. Det är inte roligt heller bara hoppa över en level. Level 2 är skapad för 2 spelare. Vi kommer i någon beta att göra en single player väg. För det, men då måste man vara ärlig och verkligen vara single player. Nu ska jag döda mig själv. För att jag är king. Nu ser jag att här funkar inte riktigt spawn pointen rätt. Nej, för jag var lite hungrig. Vi ska fixa allt i lugnt. Ja, ta det lugnt. Ni kan se koordinaterna här ifall ni vill tepa er till koordinaterna på mappen. Så här kan ni se koordinaterna. Så. Ja. Men nu vill jag ha ett head. Vänta, Rickard! Ja, vad är det nu då? Det här headsen. Har jag fixat i ordning här. Ni kanske undrar hur i helvete fixar han det här. Och det är för att jag är Redstone King. Ja, han he's the magic man. Ja, och för att göra den här customen lite roligare så har jag designat ett litet headroom här. Så liksom det är bilder här. Och sen så har jag bilder, till exempel järngolem här. Då blir det järngolem headroom. Camera! Ja, till exempel. Och liksom, de här headsen är helt gratis. Du kan ta hur många du vill. Oj. Det spelar ingen roll. It doesn't matter. De är helt gratis. De spånar dem. Det är oändligt med dem. Det här är mitt favorit här, tror jag. Det här. Kamera. Det ser så grymt ut. Ja, och sen okay, så jag ska ta ett av varje. Åh, chest! Man måste ha chest. Ja, fast... Vänta, jag är ingen Christmas chest. Fan. De ser inte så ut. Oj. Vroom, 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 vroom. Boom, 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 boom! Så nu har alla heads. Rickard goes wild där. Vänta, jag måste hitta... Question head! Jag måste hitta... Den här är helt random bara. Den är typ helt störd. Bara, Jag måste hitta... Var är camera? FHFM... Jag ska vara den här. Okej! Okay. I'm the camera. Oh yeah! Eller, nej. Jag ska vara en cake. Ja, jag fick den. Så. Jag vet. Jag ska vara en cake. Okej, vänta. Andrew. Screenshot. Okej, vänta. Oj. Sätt på FM här. FM. Ja, vänta, FM så här. Sätter vi mig. Vänta, jag måste vänta. Det är mig här. Så. FM.
Screenshot. Så, nu har vi två screenshots. Okej, let's get started! Wait. Okej, då går du på den här fresh-biten när du vill komma tillbaka. Yes. Och då trycker du här på starta äventyr-knappen. Kaboom! 3, 5, 4, 3, 2, 1, go! Och då kommer det inte här märkliga rummet. Och vad kan det här vara? Då finns det en knapp här. Hitta vägen ut. Ja. Och då blir man helt bara, what? Åh, en spa. Hint, du får ta sönder ut. Aha! Kommer typ, wow! YOLO! Och så bara, wow! Och så kommer du till de här två lustiga knapparna. Knapp. Och så trycker du här. Så här står det, det här är ditt, ja, erat safe house där ni kan se och välja vilka levlar du, ja, eller ni ska spela eller vilken ni har klarat. Sista. Ja. Yes. Det här, kolla. Det är magi. Ja. Det är en present. Om du tar bort den här igen. Mina no. Ja, det här är då en knapp som jag fixade. Om jag trycker på den här, då spånar det fram en chest och så kommer det i chatten. Det är magi. Ooh, it is magi. Det här är en helt vanlig chest. Alltså du ska stå dina saker här inne. Det är därför. Ja, det är rätt, det kommer bli rätt viktigt senare i mappen. Ja, för ni ser här, level 9 är en miniboss och då kommer under spelets gång så kommer ni få massa grejer och det ja, kommer och här ser ni level 10 boss, denna level är konstruerad. Så so, yeah. Vänta lite. Nu kommer det folk här. Vänta. Okej. Okay. Så som ni ser här har vi redan klarat level 1, vilket var den där lilla rummet, vilket var som mer introduktion till mappen. Där. Nu är jag tillbaka här. Förlåt, ja. Ni hörde Rickard här. Han får prata för mig. Ja. Min syster kommer komma in igen och ge mig chokladmos, så jag är nöjd. Yes. Passa till ditt cake. Den här torsen är släkt. Det betyder att det är för att ni har kört level 1. Släkt redstone torch menar att ni har klarat en level. Här, så, ja. Släkt redstone torch menar att du har klarat en level. Yes. Så level 2 då. Yes, okej. Okay. Det här så... är level 2 då. Ni ser här att det är två stycken olika vägar. Och sen så där borta är det två pressure plates. Och båda, ni måste stå på båda för att kunna öppna den dörren i mitten. Och note, man får bara ta sönder rull på första leveln. Ja, just det. Så att ni får inte ta sönder leveln. Okej, ska jag köra den här då? Okej. Ni får inte ta sönder rull på andra levlar. Här har vi en stekomat här. Så du får lite stick. Ja, stekomat. Nej. Och ska du visa våran... Det här är rätt svår parkour, speciellt när jag spelar in, för då ligger jag i... Nej. 25 FPS. Okej, ska vi visa våran magi sen? Som vi gjorde med Command Blocks. Ja. Här borta, kolla om vi försöker... Nej, vänta, gör ingenting än. Där. Nej. Okay. Så, jag över. Och ni ser här. Vi tänkte att det kommer säkert komma en massa cheaters och sånt som vill bara cheata. Så vi gör så här. De kommer tillbaka. Klarar, ja. It's magic. Och även att det är två block så kan man inte faktiskt bugga sig in här. Om båda inte slår samtidigt. Ja, exakt. Så här, 3, 2, 1, go! Så går det faktiskt att bugga. Men alltså det är liksom en tick som man har på sig att komma in i glasblocken. Ja, och vet du, dörren är stängd också. Så du måste ta sönder den på ett tick och det går inte. Det går, alltså, nej, exakt. Det går inte om du inte är i game mode. Nej, så let's go. Let's go on the pressure plates. Yay! Och nu försvann inte de. Då står det här, om glasblocken inte försvinner, testa igen. Så vi ska gå på pressure plates en gång i. Då stängs dörren. Och sen så en gång till. Och då funkar det. För det är på ticket. Ifall det är ett tick, precis när de försvinner, precis efter att den replacerar, för det är en liten delay mellan att ett redstone block där försvinner och att man har gått på de här pressure platesarna, så är det bara att ha tur nästa gång. Det brukar alltid funka på två försök. Precis. Och här är då en PvP-arena. Ni kan gå in här. Men du kan inte ta sönder dem. Du kan fortfarande ta sönder dem där just nu. Ja, det översta kan man ta sönder, men inte det understa. Jo, du kan fortfarande ta sönder. Jo. Jag har fixat. Nu. Okej. Okay. Jag har fixat det. Ja. Tryck på start, står det där. Då går man hit bort. Och så trycker man på start. Go! Då får du lite grejer. En piston drar stängs här. Och det spånar massa spawners. Och som spånar zombies och skeletons. Och ni ser här. Igen. Två block. Cheating mode deactivated. Och nu ska vi överleva då i en minut. A.k.a. Ja, 60 sekunder. Och när den då har klarat sig så kommer troligtvis de här glasblocken försvinna. Det är samma grej där. Man får försöka igen eller bara ta sönder dem. Och... Oj, sorry. Ja, men vi fixade det i beta 0.3.
Ja. Ja. Och när man väl har klarat det så finns det tillbaka till levelrummet. Ja. Och så har man lite cooked steak. Oh, golden guy. Har man tur så kan de droppa sin gear faktiskt när de spånar, men det är inte jättestor chans de gör. Nej. Det. Och ja, alltså, du får behålla allt du får i den här mappen. Alltså liksom allt du får liksom det är ditt. Du får göra vad du vill med det. Jag trodde att du var en zombie. Och det här är level 3, det vill säga level 2. Jag brukar alltid stå på den här spånen, jag vet inte varför. Eftersom det här är level 2 så är det rätt lätt det här att överleva det här i 60 sekunder. Liksom, inte allt för höga spawn rates. Vi hade kunnat göra en custom spawner för det här, men alltså, vi orkade inte. Och alltså, det här funkar ju, det är... Jag tycker inte det är lika roligt. Med custom spawners. Det här är liksom spawners. Ja, exakt. Spawners. Liksom... Du kan göra vilka spawners som helst. Alltså, du kan göra giant zombie och sånt. Ja. I en spawner. Nej, jag vet. Nej, men man kan göra custom spawners så att de spawnar oftare. Vänta, jag har dödat en kille. Nej, jag har inte dödat en kille. Oj, sorry. Så alltså, det är hyfsat svårt. Men man får ju bara ett wooden sword och en leather tunic. Så det är inte jättesvårt. Och sen så lite mat. Jag vet inte om du fick mat. Ja, jag fick mat. Du har klarat det, om bladspåren försvinner så ta bara sönder dem. Så vi är allowed att ta sönder dem här nu. För att det står det i chatten. Så back to the level room. Om grattis, du har klarat level 2. Lämna det i den här. Yes. Jag vill ha min mat faktiskt. Ja, det vill jag också. Så. Och jag behåller min leather tunic bara för att. Jag behåller också lite av min mat, 6 av min mat. Och yes, då har vi klarat level 1 och 2. Du har på den leather tunic. Jag vet, jag sa att jag behöll den på mig. Så let's go, ska vi köra level 3? Ja. Ja. Den här var inte allt för jobbig. För jag var inte den här kan jag utan till. Ja. Ska vi försöka? Du får gå. Okej. Fan. Den här är rätt jobbig. Nu när jag tappar bort mig. Jag har blockat packed ice. Ja. Det är jag riktigt jag valde att designa så här tyckte jag det såg fult ut. Det var därför. Mm. Där nu kör jag känner igen mig. Baka. Nej, ja, okej. Okay. Men det var det jag menade med. Okej, okay, så. Du kan inte den här speciellt bra nu. Nej, jag vet. Jag har glömt bort. Jag har inte kört nu. Nej, jag vet, det här är fel. Nej. Here. Jag kan den utan till. Jag fattar inte hur du kan lära dig exempel av det inte. Yeah. Den är enkel. Okej. Okay. Tycker jag i alla fall. Ja. Jag tror jag är klar. Level 3! Ja, just det, ja. De här släcks också. Ja. Var när du är klar sin level. Ja. Level 5 kommer ta en stund. Eller level 5, 6 och 7 och 8 kommer ta en liten stund. För torsisten släckas. För de är rätt långt bort härifrån. Ja, och så var beredda på det. Redstone signal. Rickard vill använda command blocks, men det vill inte jag för de kan bugga och det jag vet att de här ska släcka så ni inte blir osäkra. Ja. Att ni inte har klarat den. Mm. Så och, level 4. Vänta, okej, okay, innan vi kör level 4 så tänker jag faktiskt ta åt avbryta det här avsnittet. De här avsnitten kommer bli lite korta. Jag är ledsen för det, men det är som fyllning för tårtfyllning, jag vet inte. Som fyllning för när jag är borta, så det här videon kommer troligtvis komma upp. Nej, den kommer inte. Den kommer upp imorgon. Men nej, gör den inte alls. Den kommer upp i övermorgon. Den dagen jag åker, den 28. Så, som ni då... Så därför är det lite korta. Så vi säger tack för att ni tittat, mina tittare. Bye, bye!